Jag på Eden och den tänkte jag är en Mix It Up Challenge. Ja, för ni som inte vet vad det är på så har jag några lappar med så här, till exempel ögonskugga, läppstift, alltså produkter, sminkprodukter. Och andra har jag ögonlock, ögonfransar, ögonbryn, kindrull, hela ansiktet och läppar och sånt. Så jag ska göra det. Och då ska jag ta en från produkterna och en från ansiktdelarna. Och så har det står ögonlock och läppstift. Eller läppstift och ögonlock. Så ska jag liksom ta läppstift på ögonlocken. Så det kommer bli väldigt roligt här. Nu ska jag stänga dörren. Jag tog inte eyeliner för det är lite svårt att sätta bort, tycker jag. Jag gillar inte att ha två. Okej. Det är lite roligt, okej. Vad får jag här? Mascara. På. Under ögonen. Great. Men nu jag vill inte ha det. Ja, men jag tog den. Wow. Jag tror den här tanken heter Beauty. Och det är den här Plum Up Your Lashes mascara och lite, min mage är lite bra, så det är lite svårt att få upp bara, men jag ska upp den. Okej, jag känner att jag behöver snabb med det. Jag tänker inte ta så mycket, för jag vill inte äta direkt. Jag vill inte. Det här blir ingen bra start. Det känns som det är ögonskugga. På i hela ansiktet. Jag ska bara hela på den här. Slajta. Ja, men jag har den där sminkset. Jag tar en vit. Det blir bäst. Jag tror jag kommer få många kommentarer om jag får kommentarer. Att du fuskar, du har ljuset för att det inte ska synas. Vänd jag mig det. Ungefär. Lite ljusare jag blev faktiskt. Så det känns som det är väldigt många sminkprodukter. Men lite mindre ögon. Och då har jag rouge på rouge i eller på eller vad man ska kalla det. Kinderna!
Stor kinder. Ja, det står kinder! Åh, jag tar det från... jag tror det är alldeles kul att man det är snyggt. Läppstift på highlight istället. Jag har inte rätt någon här så jag tar den här ljusa ögonskuggan från Tankens Bilus i Seashells. Oj, vad svart. Förlåt. Men jag skulle ta läppstift. Jag tog det här det lilla från hon. Det är typ här jag ska ta. Nej, men det saknas en liten lapp. Concealer, alltid bra att ha. På. Ögonlocken, men det blir ju inte farligt. Nej, det var ju väldigt bra. Jag har några beauty, tror jag den heter beauty. Perfect lip corrector. Eller korre. Sen. Alltså, det är inget bra utan den där sista locken. Varför mer? Ögonskugga tror jag. Puder. Och vad får jag puder? Vad får jag puder? Vad får jag puder? Så. Fransarna! Usch, men hur blir det? Kom igen, så att vi bara här. Usch! Men gud vad äckligt. Ja. Det är inte läpparna. Men här ligger en lapp och det står... Det var inte dumt. Men jag har inte fått något på läpparna. Så jag har säkert tappat bort lappen. Och då har jag läpparna. Vilken sminkprodukt har jag missat? Ögonskugga på läpparna. Nej men hallå, kan jag få det? Nej men det blir ju bra. Vad har jag in? Highlighter på läpparna. Det är det som jag sa. Åh men usch, det blir ju äckligt. Nej, det blir inte äckligt. Det ska kanske vara något så här. Inte jag har jag varit. Okej, ja men det här var min video. Så här blir den.
Jag är Hoppsinan, så ses vi i nästa video. Hejdå! Jag menar, jag hoppas in en, så ses vi nästa. Hejdå!